Varmt välkommen till Folkkyrkan i Sölvesborg. Vi ska inleda den här gudstjänsten med att lovsjunga tillsammans. Så var gärna med, texten kommer komma upp för dig var du än befinner dig. Och var bara med och fokusera på Gud. Så stor är vår.
Välkomna ska ni vara in i den här gudstjänsten från Folkkyrkan i Sölvesborg. Det är så att vi saknar er allesammans där ute och vi är väldigt glada att vi kan ha gudstjänst på det här sättet. Vi är en liten skogsmänniskor här vid idag och vi jobbar verkligen därför att vi vill ge dig den här gudstjänsten. Kanske är det så att du tittar och du har aldrig sett en gudstjänst för eller varit på en frikyrkogudstjänst, så ska du känna dig riktigt, riktigt varmt välkommen också. Därför att kyrkan är för alla. Och sen är det så här att idag då så är det ju då kyrkans födelsedag, kan man säga. Och säger du Tommy, hur menar du då? Jo, det är så att kyrkan den föddes för 2000 år sedan. När Jesus han hade uppstått.
Så fick då lärjungarna, de blivande apostlarna, de väntade. Det var ett hundratal människor som väntade. Och de väntade och de väntade därför att de skulle få kraft, alltså en osynlig kraft ifrån höjden, står det. Och så då på pingstafton på kvällen så sker alltihop detta här. Den heliga ande, som vi säger, jag ska berätta lite mer om det senare, alltså den osynliga rörelse som man inte kan se, som påverkar människor, som flyttar in i människor. De gav dem kraften att bli allt de blev senare. Och utan den kraften så fungerar det inte. Och jag ska tala lite grann om det sen. Kanske jag ska på något sätt säga något kort om det här nu, så att du på något sätt blir, ja, reta aptiten lite grann. Därför att jag såg i somras då att det var affischer både här och där i Sölvesborg. Man bjöd in till seanser och det var medium och New Age och sådär, va. Och det är väldigt välbesökta möten det här. Därför att därvid så kan man komma i kontakt med den andra sidan. Man kan komma i kontakt med det som man inte kan se. Men du vet att det är också så att bara för att man knackar på dörren till det som man inte kan se, och det är någonting som öppnar då och som svarar, så vet du inte riktigt om du kan lita på det där. Men det som finns egentligen i kyrkan, och det som gjorde att den här skocken människor då, ett hundratal, från ingenting har växt. Det här är ju den största rörelsen som finns i världen. Alltså från Jerusalem, och då så finns det kyrkor överallt, kan du tänka dig. Alltså det var ett gäng fattiga fiskare. Men den här kraften gör någonting, och den är verklig idag också. Så att om vi knackar på den här dörren ut till det osynliga, så finns det någonting som svarar här. Och då kan vi veta att när vi knackar i namnet Jesus, och det är väldigt viktigt att säga, jag knackar i namnet Jesus och dörren är osynligt öppna. Då kan det som kommer i Jesus, det är gott, det kan du lita på. Och vad som händer här är då att när kraften kommer över de här lärjungarna, då säger vi att då föds kyrkan. Det är kyrkans födelsedag. Och då säger 12 apostlarna då, och Petrus, han var det första som predikade. Han var det första pastorn eller prästen eller biskopen, kan man säga. Och sen så har det här vuxit från land till land, och det växer fortfarande. Vi vet att i Kina idag, trots förföljelsen, så är det 40-50 000 människor om dagen som kommer till Jesus. Det är nya kyrkor som föds överallt och planteras. Så den här dagen är väldigt, väldigt speciell. Och då är det så att kyrkan, den är för alla. Det var någon som sa till mig, men Tommy sa det för någon vecka sedan, frågade mig, Tommy, vad hade du för problem då när du gick med i kyrkan? Så jag hade inga problem alls. Man behöver inte problem för att komma till kyrkan, utan det är så att Jesus är för alla människor. Jesus är Guds son och Gud och skapat världen. Och alla är välkomna in. Alla, jag vill inte säga att alla behöver, men alla. Jesus vill ha en relation med alla. Och så säger någon, men jag har det så bra i alla fall, Tommy. Ja, det tror jag säkert att du har. Men jag träffade en annan människa här vid för någon dag sedan bara. Han är väldigt lyckad och oerhört framgångsrik, kan man säga. Han var också från Sölvesborg. Men jag såg lite grann när jag pratade med honom att det fanns någonting som fattades. Han hade verkligen allt som man kan önska dig. Det kan jag verkligen tala om. Men det fanns en liten tomhet där vid. Och den tomheten kommer Jesus med. Du får ett större syfte och mening med livet. Och därför så finns folkkyrkan i Sölvesborg. Och därför finns vi som människor. Vi är inte en sluten sekt som har låst in oss här. Utan vi tänker så här istället. Att här vid på söndagarna så ska man få uppleva den här osynliga kraften. Man ska få energi, man ska bli uppmuntrad. Och sen vill vi att våra församlingsmedlemmar ska leva ute i samhället. Vi vill att man ska ta kyrkan ut på olika sätt genom att, inte kanske genom missionera, så tänker du då, eller att man ska sjunga på torget. Nej, utan Jesus, han har gett oss ett enda bud. Och det är att vi ska älska varandra så som han har älskat oss. Och det är det bästa sättet, tycker jag, att leva ut den kyrkan som Jesus han grundade för 2000 år sedan. Att det är så som vi handlar med andra människor, så som vi tänker, så som vi säger, så sätter vi kärleken till människan först. Då så tror jag vi får ett väldigt bra samhälle, och där har kyrkan en stor uppgift. Amen. Så att nu ska vi ta upp en gåva här vid.
och den går till folkkyrkan och den är helt frivillig. Och sen ska jag predika. Stanna nu kvar på predikan, för då så ska jag bett min underbara hustru här, vet hon ska hjälpa mig lite grann i predikan. Och då kan det gå hur som helst. Och vi tror att det kommer bli riktigt, riktigt bra innan du går härifrån idag eller du stänger av tvn hemma eller vad du tittar på, så kommer någonting att ha hänt i ditt liv. För att när Gud kommer, då händer någonting. Händer det ingenting, då är inte Gud där. Gud kan inte stiga in i ett sammanhang utan att någonting händer. Så vi ska sjunga en lovsång här till då, va? Så tar vi upp en gåva och sen så ska vi predika. Så varmt, varmt välkomna in i gudstjänsten idag. Bara din sanning.
som är nya tittare nu, så är ni alltså i Folkkyrkan i Sölvesborg. Jag heter Tommy Lilja och jag har varit pastor här vid, alldeles för länge höll jag på att säga, men jag har varit pastor här vid i 30 år, och ni är varmt, varmt välkomna in i gudstjänsten. Jag vill bara säga det inledningsvis här vid nu, att titeln här vid nu då, och det är del 9, så säger ni, men del 8 då? Ja, den kommer sen, för att det blev lite omkastat. Jag predikade det här på engelska också, så nu är det alltså del 9 här idag. Och det, den stämmer väldigt bra med kyrkans födelse. Och temat för idag då, det är att du har alla förutsättningar att lyckas. Jag tror det. Jag tror att du har alla förutsättningar att lyckas. Och säger du, jag är redan lyckad. Ja, men allting kan bli bättre. Och du kan få en djupare förståelse för livet, och många saker kan hända. Men du har alla förutsättningar att lyckas. Och det är bra för det här mötet faktiskt. Jag ska berätta om den här inre rösten som talar till mig emellanåt. Så det blir lite så här mystiskt idag. Men alltså, när jag bad då, så hade jag tänkt predika lite annorlunda först. Men sen var det någonting i mig som talade och sa att jag skulle trycka på det här. Att du har alla förutsättningar att lyckas. Kan du säga det hemma? Jag har alla förutsättningar att lyckas. Och då säger du, men Tommy, jag är gammal och trött. Vad ska jag lyckas med? Du ska lyckas med att bli gammal och trött och skjuta nya skott kanske, och må ännu bättre. Så är det, va? Vi kastar inte in handduken förrän det är över. Och du som är ung säger, men Tommy, det har gått så fel här. Du ska bara veta hur fel det gick i mitt liv emellanåt. Och det kan bli rätt i alla fall. Därför att det finns någonting som gör att du och jag, vi har alla förutsättningar att lyckas. Amen. Så nu ska vi gå in här och titta på första sliden. Och då står det så här, va? Att vad Gud format, du fyller han för att det ska fungera. Alltså, när i begynnelsen så skapade Gud himmel och jord. Och jorden där var öde och tom. Och Guds ande svävade över djupet, står det. Alltså, det finns ett mönster i Gud. Att allting som Gud han skapar, allting som Gud han formar, det fyller han, och han fyller det med ett syfte, och syftet är att det ska fungera. Så han skapade himmel, alltså han talar ju ut alltihop det här och säger, men tror du verkligen på det? Ja, det gör jag. Alltså, jag kan inte förklara det, och jag fattar inte det. Jag kan inte fatta hur jag kan fatta det, och jag kan inte förklara hur jag kan tro det heller, men jag tror det i mitt hjärta. Jag kan inte fatta att jag kan tro det, men jag tror det. Förstår du, va? Så jag tror alltså att Gud han talade ut ljuset, och ljuset blev till. Och sen så formar han liksom jorden, va? Han gör ett skilje mellan det som är mörker och det som är ljus, och mellan vattnet i himlen och vattnet på jorden. Och sen så skiljer han så att det inte är vatten över hela jorden. Han skapar tomma land, va? Och som han har format här vid nu då, det fyller han. Han fyller ju havet med fiskar, valar och sådana här saker, va? Och sen så fyller han himlen med fåglar, han fyller marken med djur. Alltså, så allting som Gud han formar, det vill han fylla så att det börjar fungera. Men människan däremot talade han inte ut, han sa inte du människa blev till, utan han stiger ner själv då, och så av lera då så formar han en människa. Alltså, av det som finns på jorden så formar han en människa. Så när han har format människan, då vill han fylla henne också, eller hur? Så han blåser in sin ande i Adam, och när Guds ande då fylls i Adam, Adam tar ett stort djupt andetag, och när Adam andas ut så blir han en levande varelse. Han börjar fungera. Och sen säger Gud till honom att nu när du fungerar, säger han, så ska du uppfylla hela jorden. Du ska lägga den under dig. Kan du se det här? Så det här är ett mönster. Och du finns i alltihop detta här. Så att Gud han har format någonting i dig. Det finns en potential i ditt liv. Den potentialen ligger kanske där inne. Det är någonting, så det finns, det är som en container, va? Den kan vara tom så här. Men Gud han vill fylla den med innehåll så att den kan börja fungera. Det är därför som jag har den här serien, att du ska upptäcka din potential. Därför att det finns så mycket gott i så många människor som liksom aldrig kommer fram. Och det är det som är hela temat för hela den här serien. Att du ska förstå hur underbart, fantastiskt skapad du är, och att det ska komma i funktion. Du vet att jag har inte alltid varit pastor. Jag är uppväxt i ett väldigt sekulärt sammanhang där vi inte trodde på Gud eller Jesus eller gick i kyrkan överhuvudtaget. Och
då när jag var 23 år gammal, ja, någon gång på medeltiden, då, så var jag på väg in till högskolan i Kristianstad för att göra högskoleprovet. Och alltså det fanns inte i mitt huvud. Det kom långt senare att de kallar mig att jag ska bli pastor här. Och jag hade aldrig ens tänkt den tanken då. Men jag kom ihåg sen när jag hade blivit pastor att när jag var på väg med min, hade Opel Kadett. En blå Opel Kadett med här svart tak. Och den gick inte så fort så jag körde fullgas alltid. Gud förlåt mig, men det var så det funkade, va. Och sen rökade jag lite grann med då, så hade jag rutan nervevad så här, va. Det var varmt mitt på sommaren. Och sitter jag där vid och så jag hade gigantiska högtalare längst bak. Fast man hörde ju aldrig bilen, man hörde att Tommy kom. Då var dum, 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 dum. Spelade Body was young man, hard man playing on the street. Gonna be a big man someday. He got mud in his face. Big disgrace. Kicking the can all over the place, singing we will. Ja, det var alltså den typen av musik då, va. Och mitt i det sammanhanget där så är det en röst som talar i bilen. Och nu talar jag till dig som kanske har varit på en seans eller New Age och sådär. Alltså, Gud är på riktigt. Det var en röst som talade och jag visste ju inte om det då. Jag fick sakta ner då liksom. Jag släckte cigaretten och vevade upp rutan. Och så, för jag, då säger den här rösten så här: du ska inte bli lärare. För jag var på väg att söka till lärarskolan. Säger rösten, du ska inte bli lärare, säger rösten. Nej, vad ska jag bli då? Då tänkte jag, du ska bli kyrkoherde. Och du vet att det var så dumt, det var inte sant. Kyrkoherde. Och jag kommer ihåg då vad jag hade gjort med den starka kyrkoherden när jag konfirmerade mig. Så jag var inte snäll mot honom. Men i alla fall så kom det en gång till. Du ska inte bli lärare, du ska bli kyrkoherde. Ah, tänkte jag, det kan inte stämma. Sen liksom trampade jag gasen i botten igen. Men du vet att det är bara på det sättet att Gud han höll på att forma någonting i mitt liv. Och jag kan inte dra hela den berättelsen igen. Men annars ser det varit ung då, tills den dagen då, när jag var 33 år gammal. När saker och ting hände i den här församlingen. Och en av församlingens ledare då, som heter Peter Johansson. Han sitter nere i Rumänien och får höra samma röst nere i Rumänien. Som säger till honom att det fattas en pastor här vid då akut. Tillsätt Tommy Lilja. Och du vet, det var så dumt så det finns inte någonstans. Därför att jag hade varit döpt då nästan bara 3 år och kommit helt utifrån. Jag hade visserligen läst teologi då, men jag fattade ingenting om församling. Jag förstod ingenting om frikyrkor eller någonting alls egentligen. Och människor de protesterade ju så. Och när jag fick frågan då, och det här är sant, så hade jag aldrig någonsin i mig själv tänkt att jag skulle bli pastor. Alltså, det existerade inte i mitt liv. Men i alla fall så sa ju jag då, och det jag menar här var att mitt liv innan då, det var någonting som Gud han hade format. Och det var först nu då, det är så här 2-3 intensiva åren innan jag blev pastor här, som han fyllde dem. Alltså det fanns ett innehåll, men då fyllde han mitt liv med sin närvaro. Och när hans närvaro då, den helige ande, kom in i mitt liv, då började det fungera. Alltså det var först när jag blev pastor egentligen som alla pusselbitarna då föll på plats. Och det blev en helhet, jag kunde se ett mönster i mitt liv. Förstår du vad jag menar? Alltså så att det är det som Gud han vill med dig också. Alltså du kan ha liksom en del här och en del där. Men det är först när Gud får komma och fylla containern. Det är först när Gud får komma och fylla det som han har skapat. Som det verkligen kan börja fungera. Och det kan jag säga. Alltså jag hade ett bra liv fram till det att jag blev pastor. Och jag fungerade på många olika sätt. Men det var först då som det riktigt, liksom, som pengen ramlade ner. Det var först då som livet riktigt ordentligt började att fungera. Och det är så en Gud han vill. Jag ska prata lite grann mer om det här nu. Jag ska visa ett annat bibelord här. Då står det här, va, att det finns inget alternativ till att förbli. Förbli i mig, så förbli jag i er. Liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv om den inte förblir i vinstocken, så kan inte heller ni det om ni inte förblir i mig. Om någon förblir i mig och jag i honom, så bär han rik frukt. Utan mig kan ni ingenting göra.
om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Min far förhärligas när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. Så Jesus han säger här vid alltså att han säger att utan mig, säger Jesus, så kan ni ingenting göra. Alltså ni kan inte göra någonting utan mig. Utan Jesus han säger att ni måste förbli i mig. Så att om du ska bli riktigt ordentligt produktiv, om alla på något sätt pusselbitarna ska falla på plats, och om så att säga containern den ska fyllas med ett innehåll, så måste du förbli i Jesus. Jesus han säger hela tiden förbli i mig, säger han. Är det någonting som du och jag gör? Förbli i mig, förbli i mig. För att om du inte förbli i mig så kan du ingenting göra. Jag gjorde många saker innan jag kom till Jesus. Jag var ju lärare och jag var rektor. Men det var först liksom när den heliga ande kom då. Det här som kom utifrån, som fyllde mitt liv. Som jag verkligen kom i den funktionen som jag var kallad till. Det var då som potentialen den började blomma ut. Och jag vet att du har någonting fantastiskt. Och när du förblir i Jesus då. Då kan det underbara som du är, det kan ta höjder och det kan utvecklas till saker och ting som du inte ens kan drömma om just nu. Och då ställer du frågan naturligtvis, hur gör man då för att förbli i Jesus? Ja, tack för att du frågade och det ska jag berätta nu. Därför att jag har sett det här, jag läser ju engelsk bibel och predikar mycket på engelska då. Och det är lite annorlunda i översättningen där så man kan se ett mönster, en strategi från Gud. Och då står det så här, hur gör man då för att förbli? Jo, det står den hemliga mötesplatsen uppenbara hemlig kunskap på ett hemligt språk. Och jag ska ta min fru Karin till hjälp här nu. Älskling, kan du komma upp här? Så hade det nu varit fullt här vid salen så hade jag sagt, kan ge min fru en applåd nu? Fast nu är vi inte så många här så att det blir några spridda skurar här vid. Så att hon ska sitta här vid stolen och så ska vi visa lite grann vad jag menar. Varsågod, kom. Så står det så här va, Saltan 91 och direkt översatt från engelska. Den som tillbringar tid på den högstes, den hemliga mötesplatsen, på den högstes hemliga mötesplats skall förbli i den allsmäktige skugga. Alltså den som tillbringar tid på den högstes hemliga mötesplats skall förbli. Alltså är du med mig? Så det finns något som heter skall förbli. Så att när Karin nu här, hon börjar be. Så ser hon ju som Karin gör för övrigt, den människa av skinn och blod som sitter här va. Men någonting händer nu. Och vad är det som händer? Jo, alltså, som jag sa, alltså, när man knackar på dörren till det som man inte kan se. När hon börjar be nu här, så knackar hon på dörren till det som man inte kan se. Och när hon nu ber då, så kommer hon till den här hemliga mötesplatsen. Den är så hemlig som man inte kan se den. Så att vad hon gör nu när hon ber, det är att hon på ett sätt, hon lämnar inte kroppen. Men i henne då, så kommer hon till den här hemliga mötesplatsen. Och när hon då är på den här hemliga mötesplatsen så kan hon få möta Gud där. För Gud han är ande och han ska tillbes i ande och sanning. Så du kan inte se Gud här vid nu. Och jag kanske står här vid, jag upplever inte någonting annat. Jag kanske tänker på båten eller jag tänker på att någonting, jag kanske till och med irriterad på någonting. Så att jag är i Tommy så här. Men samtidigt som jag är Tommy så kan hon så att säga besöka den här hemliga mötesplatsen. Hon kan besöka Gud. Och då står det så här. Då står det så här va, att när hon då är på den här mötesplatsen och när hon tillbringar tid där, då får det en konsekvens. Därför att när hon då slutar be så ska hon förbli i den allsmäktige skugga. Alltså hon förblir i Gud. Så att om hon nu reser sig upp härifrån då. Och hon har varit. Så är det inte så att liksom hon säger hej då Gud och sen går hon. Utan nu förblir hon i Gud. Och det är det som är styrkan. Alltså då finns det en kontakt mellan henne och Gud. Och det som Jesus han säger. Att du måste förbli i mig. För utan mig, säger Jesus till dig Karin. Så kan du ingenting göra. Så när hon då ber, och då kommer hon till den hemliga mötesplatsen. Och det gör att när hon då lämnar bönen så är hon i Gud.
Förstår ni vad jag menar? Jag ska gå hit igen. Alltså, så säger Jesus så här, va? Matteus 6:6, när han lär oss att vi ska be Fader vår, så säger han: be till din fader som är på den hemliga platsen. Då ska han som ser i det hemliga öppet belöna dig, alltså så att alla kan se. Men hur ska man kunna be då på den hemliga platsen? Ja, han talar om den här hemliga mötesplatsen. Den finns överallt. Jag undervisar den här väldigt, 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 väldigt många gånger hur viktigt det är att man är på den här hemliga mötesplatsen. För att det är ju så att du som tror på Jesus, det är inte så att Gud han lämnar dig, utan han är ju alltid med dig. Det sa en helig ande till mig en gång. Alltså jag, även om det inte känns så, så är jag alltid med dig. Men saken är den att jag kan bli så uppfylld av tom och lilja. Och saker och ting som händer runt omkring mig. Så även om Gud är med mig på insidan, så får han, ja, han får liksom ropa väldigt, väldigt högt. För att han ska höras genom bruset i mina tankar och allt det som är på gång i mitt inre. Förstår ni mig? Men det som händer då, när ju mer tid jag tillbringar på den hemliga mötesplatsen, så desto mindre av tomelilja liksom kommer fram då. Och då växer kontakten mellan den inre människan, alltså Gud i mig, och mitt medvetande i vardagen. Vilket innebär att många gånger då, flera gånger i veckan ibland då, så bryts liksom min tillvaro genom att Gud han börjar tala till mig. Alltså, och det är den helige ande. Och det här är en enorm fördel. Och den helige ande talar till oss om alla möjliga saker. Du vet att Karin, jag kommer ihåg det, när vi träffades då, så var hon fast besluten då. För hon är ju då samtalsterapeut då, och gått 4,5 år. Jag tyckte det var tillräckligt mycket. Men hon ville ju väldigt gärna läsa 1,5 år till då. Då fick man en ännu högre examen. Och det hade ju ingenting emot då egentligen, för jag är positiv till utbildning. Och så Gud till mig så här att det kommer inte att bli så, säger han då. Alltså, förstår du mig, att han talar om sådana här saker, utan att han sa ungefär så här, och det här är sant nu, ungefär så här, för hon höll på att tjata om den här utbildningen då. Och så sa han så här, va, ha, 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 sa han. Och så här, va, jag kommer ihåg, det var, jag hoppades, vi har precis parkerat bilen hemma i carporten. Det kommer inte att bli som hon tror, utan jag har en överraskning för henne. Och det sa jag till Karin då, att Gud sa till mig att det kommer nog inte bli så. Då blev hon lite irriterad då, för hon vet att när Gud talar så brukar det bli så som Gud han säger till mig. Och sen då så gick det några år då, och sen så förändrades allting då. Och nu så har hon en annan yrkeskarriär då. Förstår ni vad jag menar? Alltså Gud han är med oss precis hela tiden. Han sa ju till mig för många, många år sedan. Alltså jag fick för mig att jag skulle sola solarium då när jag började resa då, så jag inte skulle vara så blek i pannan. Och när jag var ute och sprang då en eftermiddag då, så här i Sölvesborg, jag kom precis ihåg vilket ställe det var, så helt plötsligt började jag tala i tunga då, som jag gör det där konstiga hemliga språket. Och sen kommer det ett meddelande då, och den här dörren öppnade sig själv då, därför att så gör det när man tillbringar tid på den hemliga mötesplatsen. Och säger den här rösten till mig då så här: du ska inte sola solarium. Har du inte gjort det? Nej, alltså jag har varit sugen många gånger, fast jag slutade med det då. Sen visade det sig, det här rätt så länge sedan då, att det kan vara väldigt skadligt. Och sen har jag en hudtyp med som inte ska vara för mycket i solen. Så att Gud, han har ju omsorg i oss. Han talar till oss på olika sätt. Han har sagt många sådana olika saker till mig. Det ska du inte göra, och det ska du inte göra, det ska du göra. Så va? Och det gör han ju därför att han älskar oss. Och det är det jag menar, alltså att du har ju allting att vinna på det här. Om jag får nästa slide här, så ska vi se. Alltså platsen där det högre syftet uppenbaras. Du kan inte separera att förbli till en enstaka händelse eller till enstaka händelser. Alltså det finns en generell funktion men också ett högre syfte. Tänk nu så här att du är inte Karin nu, eller Karin är Per, eller Olle, eller Kristina, vem som helst. Va? Så varje morgon nu så är ni på väg till skolan, ni är på väg till jobbet, eller ja, vad det är nu ni ska göra. Så om hon nu då liksom tillbringar tid på den hemliga mötesplatsen på väg till jobbet då, så kan hon sitta och be lite grann, eller om det är nu Per som är på väg till skolan då, va? Så kan du be lite grann då, Karin. Men du får inte blunda nu, för nu kör du bil. Så då kör du diket, va? Så om du ber lite grann där vi nu, va?
då är hon ju nu är hon liksom på den hemliga mötesplatsen. För ibland så är det så med att när man jobbar mycket och sover och man har en barnfamilj och så, så är det säkert att man kan ta en timme på morgonen och be, som jag kan göra då, som ja, jag är anställd och sova. Jag ska ju vara där tills dess att jag kommer in. Så då får man ta den tid man behöver. När hon sitter då i bilen här vid och ber och lyssnar på lovsång, då är hon liksom på den här hemliga mötesplatsen och Gud, han är där. Så att när då du eller Per eller Olle eller vem det nu är kommer till skolan eller kommer till jobbet eller så, så i och med att hon har bett då, så har hon ju liksom varit i kontakt med sin inre människa. Så hon förblir ju i Gud då, eller hur? Men då är det så att hon förblir i Gud, det har många olika aspekter. Därför att Gud är intresserad av människor. Det måste vi förstå. Alltså, Gud är inte, vi ber till Gud kanske om att han ska hjälpa oss att köpa ett hus eller en bil, eller han ska hjälpa oss med provet på skolan, och det kanske han gör, men det är inte därför liksom Jesus dog, för att du skulle klara provet på skolan. Förstår du? Han dog ju inte för att jag skulle kunna köpa en båt, utan Gud, han är intresserad av människor. Så det finns ett högre syfte med Karins liv. Det finns ett högre syfte med ditt liv när du är på jobbet eller när du är i skolan. Och det har med människor att göra. Så när hon då förblir i Gud, så finns det en utstrålning i henne och i dig. Och det finns alltså ett högre syfte. Men lyssna nu. Samtidigt är det så att det här förblivandet när du är i Jesus, det spiller över på alla andra saker också. Så, för det står här att Gud ger anden utan begränsning. Så att när du då förblir i Jesus, så påverkar det situationen på din arbetsplats. Det påverkar din ekonomi, det påverkar din hälsa, det påverkar vad du ska köpa, det påverkar din karriär, det påverkar dina barn. Därför att när du förblir i honom, så är det liksom inte någonting smalt eller något heligt eller någonting som hör samman med söndag högmässa klockan 11. Utan när du då tillbringar tid på den högtes hemliga mötesplats, då förblir du honom. Vilket innebär att när Karin då, hon går omkring, så påverkar hon allting som hon är och allting som hon gör. Så att du har allting att tjäna på att förbli i Gud. Och det är samma sak som man säger, vårt äktenskap till exempel. Vi har varit gifta ett år nu här vid idag. Ja, så är det. Pappersbröllop kallar man det här. Så det här pappret då, va? Så, om man säger så, va? Det är någonting som Gud, han har format. Och det han har format vill han fylla. Varför har han fyllt det? Jo, för att det ska fungera. Nu måste jag bara ställa en fråga. Inte kan det ha gått 35 minuter allaredan? 25, ja. Alltså, ja. Så att det här äktenskapet då, förlåt mina vänner. Nej, Christian, han tycker jag på det för länge, verkar som. Men i alla fall, så det äktenskapet, det här pappersgrejen då, va? Det är någonting som man har format. Och då finns det den här grundläggande funktionen, det här att vi ska vara man och hustru, vi ska vara rädda om varandra, vi ska ha ett hus, vi ska ha ett hem, vi ska laga mat, vi ska äta och vi, så här, va? Men sen är det också att det finns ett högre syfte. Så att Gud är intresserad av att vi ska vara lyckligt gifta. Men sen så, han är inte så jätteintresserad av att vilket parkettgolv vi har. Eller vilken färg det är på en speciell vägg. Eller så där. Eller vilken färg det är på soffan. Han vill nog helst ha en svart skinnsoffa, tror jag förstås. Men i alla fall så... förstår ni vad jag pratar om, va? Det finns ett högre syfte. Och när vi då tillbringar tid på den här mötesplatsen, så varje kväll så ber jag och Karin tillsammans, då kan Gud, han tala till oss, för han är ju intresserad av människor. Alltså det finns ett högre syfte med vårt äktenskap, och det handlar om att han vill nå människor. Men när vi då är i Gud och vår målsättning är vad vi kan hjälpa och hur vi kan älska människor och vi kan göra för människor, och när vi då lever det här högre syftet, då så översvämmar liksom att du förblir i Gud, då påverkar det allting annat också. Vilket då påverkar det faktiskt vår svarta skinnsoffa och vilken färg det blir på vägen kanske. Är du med mig? Men det börjar inte där. Det börjar med det högre syftet. För när du förblir då och när du är i Gud, så kommer Gud till att röra vid allting.
Så det är inte bara så att vi sitter och ber på kvällen då och så här va, och ja, tack Jesus. Och så där vi ber för då, och där vi bara heliga sen på söndag klockan 11 under högmässa. Och det är bara då det är andligt liksom. Nej, nej, nej. Utan det här är något som man lever för. Och det påverkar allt. Förstår du vad jag menar? Så att det är väldigt viktigt, om du sätter det där nu, att man kommer in då. Och det är därför som vi har fått den här osynligheten, den här osynliga kraften och makten. Så att om vi börjar be här vid nu, jag och Karin, tackar dig Jesus för att du är vår frälsare och vår Herre. Så har vi fått ett speciellt språk också. Och det är konstigt det här. För att jag kommer ihåg första gången jag gick på komvux här uppe då, så läste vi religion, så var vi tvungna att gå på någon sån här serie eller mötesserie. Så jag var uppe på Mölla en kväll och tittade, och då var det en farbror där vid, som jag hade kört varor till. När jag körde hips kallades det då på 70-talet, så här, varubudstransport. Tack lov att jag inte gör det längre, men det gjorde jag i alla fall då. Och då så körde jag hem till en farbror då, och han var så himla snäll. Han var rätt snål, för fick ingen dricks, men han var snäll och så va. Så att, ja, lämnade mjölk och så här. Och sen då 10 år senare så är jag inne på en möteserie på Mölla. Och det är den här farbron där. Och jag blev så förvånad, för helt plötsligt då så kastar han bak huvudet så här. Och sen öppnar han munnen då, han står längst bak i publiken där. Och sen börjar han tala hebreiska. Och jag tänkte, kära någon, tänkte jag, hade ingen aning om att han kunde hebreiska. Han ser ut som vilken farbror från Bromölla som helst. Men då var det inte hebreiska, för det var flera av de andra som talade hebreiska också. Jag tänkte, det är väldigt konstigt, tänkte jag, att det är så många som talar hebreiska här i Bromölla. Det hade jag ingen aning om överhuvudtaget. Men då visade sig, alltså, jag kom ju på det sen, va, att när Gud han har flyttat in på insidan av dig och mig, så börjar Gud be igenom oss. Och det är det som är tungtalet. Och ibland så, vissa är lite rädda, för det behöver inte vara rädd, för det är inget farligt. Utan Gud är god. Och Jesus älskar dig. Så när jag och Karin, vi sitter på kvällarna då talar vi lite sån här hebreisk dialekt. Vi fattar inte ett dugg vad det är vi säger. Så tokar vi. Tänk, vi sitter hemma i soffan då och talar hebreiska och fattar inte vad det är vi säger. Och vet inte om det är hebreiska eller något afrikanskt stamspråk eller om det är kinesiska. Det kan vara för någonting som helst. Men vi vet då att på insidan av oss så är det Gud. Den heliga ande i oss som talar hemligheter med Gud. Och den heliga ande ber då för oss på ett perfekt sätt. Han vet precis vad jag behöver. Han vet precis vad Karin behöver. Är du med mig? Och han vet precis vad Gud vill med våra liv. Så då sitter vi och ber. Och då är vi på den hemliga mötesplatsen. Och så håller jag på hela dagarna. Alltså Gud, han talar liksom precis hela tiden. Och så säger han, kan säga till mig saker och ting som jag ibland inte vill att han ska säga, men han säger det i alla fall. Och då vet jag att när jag gör det som han har sagt, eller när jag lyssnar på det han säger, då blir det bra. Och lyssna nu på mig. Det här är en träningssak, detta här. Och det finns vissa som säger att de hör, men det är deras egna tankar. Men jag menar det alltså att när man knackar på dörren till det osynliga, och bara för det är någonting som öppnar, så behöver det inte vara gott. Och bara för det som de säger när de öppnar är sant första gången, så behöver det inte vara riktigt heller. Utan det viktiga är alltihop det här, det är att du knackar och säger, jag kommer i namnet Jesus. Jag tror att Jesus är den levande Gudens son. För då öppnar dörren. Och det jag menar, det här är ju en skandal egentligen, tycker jag. Att om det är en seans i Sölvesborg, ni får gärna gå dit eller någonting annat, att människor åker ner där. För att få uppleva det andliga. Därför att det finns ingenting som är andligare än Gud. Alltså, men jag vill se lite mirakel och helande. Jag vill höra saker och ting från andrymden. Jag vill uppleva det övernaturliga. Ja, det finns ju ingen som har gjort mer övernaturliga saker än Jesus. Och Jesus är ju här nu idag. Alltså då när jag var alldeles ny i tron då, jag visste inte på vilket ven jag skulle stå. Så det som höll mig kvar, det var ju just det här att jag upplevde att det fanns någonting i rummet som jag inte kunde se som rörde vid mig. Jag fick ju möta den levande Jesus, förstår ni? Så att det är oerhört viktigt att vi förblir, och du har allt att tjäna på att förbli i Jesus.
Och det misstaget man gör ibland det är då att man separerar det här. Och det ska du inte göra. Du ska inte separera liksom det andliga livet eller att det här är något heligt liv som bara sker på en söndag. Utan det är med dig hela tiden. Och det är inte så att det ska vara något sekteristiskt heller. Utan det här är hur normalt som helst. Det här egentligen är det normala livet. Och det här kan vi leva ute i vardagen. Och vara normala människor. Bara det att vi har den helige ande. Och så står det här på sista sliden nu. Kan du med se det här, älskling? Det här är ganska bra, tycker jag. Finns det en till, Christian? Ja, där kommer den. Rösten har ett namn. Alltså den rösten då som talar till mig i bilen och som har sagt så många olika saker. Vad heter han? Han heter den helige ande. Alltså det är en del av Gud. Man kan säga så här att Gud finns i ett ljus dit ingen människa kan nalkas. Och världen skapad i Jesus. Det här är teologi. Men sen så är Gud närvarande genom den person som heter den helige ande. Och den helige ande är god. Den helige ande kommer med tröst. Den helige ande kommer med hjälp. Så att du har allt att tjäna på att bjuda in den helige ande i ditt liv. Och jag tror att några av er som tittar nu, jag har mött människor som man har en potential. Men den kommer liksom inte riktigt till funktion. Nej, för den är tom potentialen. Gud han har format potentialen. Men den behöver fyllas. Och när den fylls då så kan den komma i funktion. Och det var det som hände då när kyrkan föddes då. Är du med mig? Alltså, du har alla förutsättningar lyckas. Varför det då? Därför att den helige ande vill komma in i ditt liv. Och han kan allt. Alltså, när man kommer till Gud, när du kommer till Jesus, så vill ju Jesus på något sätt hjälpa dig. Gud har ju skapat världen. Och han har skapat världen för att vi ska leva ett misslyckande. Utan Gud har ju skapat världen för att hjälpa oss att leva livet på jorden. Och då står det här, den här traditionella texten för pingstdagen. Att när pingstdagen kom så var det alla samlade. Då hördes plötsligt från himlen i dån. Som när en våldsam storm drar fram. Och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satt sig på var och en av dem. Och alla uppfylldes av den helige ande. Det var som ett tomt skal av människor. Men när den helige ande kom så fyllde han dem och han gav dem. Liksom de blev döpta, säger vi då, en helig ande flyttade in. Och nu så kommer de börja att förbli i Jesus Kristus. Amen. Och det är oerhört viktigt att du förblir i Jesus. För Jesus säger, utan mig kan ni ingenting göra. Och idag har jag gett dig nyckeln till hur du kan förbli i honom. Så du kan bli produktiv på livets alla område. Jag har gett dig nyckeln för hur du kan fylla ditt äktenskap. Ni kan göra det tillsammans som man och hustru. Då kommer Gud till att hjälpa er att läka eventuella sår och tala till er hur ni ska göra med olika saker. Och han kommer också till att tala om att det finns ett högre syfte som man är på väg in i. Och det kan skifta så här, va? Och ibland så är det ett lidande som man ska bära. Och ibland så är det någonting fantastiskt man ska göra. Men tillsammans på något sätt. När Gud får fylla. Och vi har alltid varit noga med det här i Sölvesborg. Vi har varit noga med att vi är uppfyllda av den helige ande. För då kan vi komma i funktion. Jag har sagt det till några som jag talat med här i veckan. Genom de här 30 åren. Det gigantiska arbete som vi idag har över hela världen. Det beror på att den här lilla potentialen som fanns här i Sölvesborg. Som bestod av människor. Många av dem är med mig fortfarande. Vi är tillsammans här, va. Den fylldes av den helige ande. Och när det kom i funktion då. Så idag då. Till exempel när vi köpte in då sådana här syrgasmaskiner i Nepal. Som vi hjälper sjukhusen med. Det är på grund av att vi har kommit till funktion här. Men det beror på att vi förblir i Jesus. För annars kan vi inte göra det vi gör. Tänk att vi från till lilla Sölvesborg nu. För se sjukhusen i Nepal med syrgasmaskiner. Eller hur? Vi bygger en operationssal nere i Kenya. Därför att när mammor som är HIV-smittade förde fram sina barn. Så kan de inte komma i kontakt med fostret. För då smittar de fostret. Och det beror bara på en enda sak. Att vi förblir i Jesus. Så därför skulle jag bara vilja inbjuda dig, jag, Karin och ni som är här vid idag, va? Att ta ett steg in till den här hemliga mötesplatsen nu. Och då säger jag, men jag känner inte Jesus. Så då kan du bara säga så här att Jesus, jag vill ta emot dig i mitt hjärta.
jag vill komma till dig nu. Så säger du, räcker det Tommy? Ja, det jag sa egentligen, jag sa så här, Jesus, alltså, om du finns, är man dum som man tror på dig. Och du har sagt att den som söker ska finna, då vill jag att du finner mig. Och han kom. Amen. Så ni som tittar nu, kan inte vara med oss bara en kort bön här vid. Och så går vi in på den hemliga mötesplatsen. Jag tror att du kommer till att känna, ibland kan det kännas som en elektricitet hemma i din soffa eller vad det är nu. Eller som en vind som blåser där. Fladdra till byxbenen. Och du kan se vinden med det Gud som rör vid dig nu. Ska vi be Karin? Fader, vi tackar dig i Jesu namn. Då var och en som tittar nu, Herre. Nu tar vi ett steg, Herre, in, Herre, på den hemliga mötesplatsen. Den är överallt. Därför att du är den osynliga Guden. Vi tackar dig, Herre, för att den som tar det här steget nu, Herre, ska få känna av att man kan förbli i dig. Att man kan vara i dig och att man kan leva i dig, Herre. Tack att du talar till flera stycken som ber just nu, Herre, om det himmelska uppdraget, Herre, om det högre syftet, Herre. Det är att göra saker och ting för andra människor, Herre. Men också att det spiller över då, Herre, på det egna livet. Du blir inget tack skyldig. Vi ber för var och en just nu, Herre. Vi ser att det finns människor med potential. Vi tackar, Herre, vi bara tar och lämnar den potentialen i dina händer nu så du får fylla den. För när den fylls med din ande så kan den komma i funktion. Och nu ber vi här, kom igen Karin, helig ande. I Jesu namn, kom över var och en som tittar. Kom över var och en som tittar. Och den som längtar efter det som jag sagt om dopet i din helig ande. Zara branto koma eshea. Tack helig ande för att du i Jesu namn rör vi var en. Och den som vill bli uppfylld av dig helige ande, kom nu helige ande och fyll den som tittar. I Jesu namn. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Tack älskling. Amen. Nu ska vi sjunga en lovsång här och sen så ska vi be för din vecka. Gud har varit med. Vi har någon som varit väldigt svårt sjuk i corona. Och vi har sett mirakel efter mirakel. Alltså viruset finns i vår värld. Och när det drabbar oss så finns det ändå en Gud som kan gå med oss när vi går igenom dödsskuggans dag. Och vi är väldigt tacksamma för det. Och vem du än är nu så tror vi så här att
att den här osynliga, du behöver inte gå på en seans för att bli helad. Du behöver inte gå till en healer om det inte finns något hopp. Utan det står i Bibeln att Jesus, han har tagit våra sjukdomar på sig. Och vi har sett, vi tror på mirakel. Och vi kan inte bestämma när det sker. Och vi förstår inte varför det sker ibland och ibland inte. Men vi tror på mirakel och vi tror att mirakel kan hända just nu. Därför att när vi förblir i honom så verkar Guds osynliga kraft. Och den är närvarande när du sitter nu. Och vi har sett det liksom. Det var någon som sa till oss att allt vi har bett för de senaste 2 veckorna, 3 veckorna har faktiskt skett. Och det är så va, att Gud har uppmanat oss att be för han hör bön. Så nu ber vi för dig. Och vi vet att det är någon som är med här idag i gudstjänsten också. Vi är bara några få som behöver ett helande också. Och vi tror på helande. Vi tror på mirakel. Vi tackar dig Fader i Jesu namn. Du är den levande Guden. Vi kommer inför ditt ansikte nu i namnet Jesus. Och vi tror på mirakel. Och vi tror Jesus att du hela och att du Gud är Herren vår Gud och vår läkare. Vi tackar dig Herre för var och en som tittar just nu. Du kan göra så här att du kan lägga handen kanske på den del av din kropp där du är sjuk. Nu ska jag be att du blir mirakulöst helad i Jesu namn. Och i ditt namn Jesus så ber jag för den som tittar just nu Herre. Jag ber att det ska bli mirakulöst helade nu i Jesu namn. I Jesu namn. Jag tackar dig för att huvudvärk släpper Herre. Jag tackar dig för att smärtor i kroppen släpper just nu. Du tog våra smärtor. Så jag binder energismärtorna i Jesu namn. Jag talar till dig som är nere och deprimerad och ledsen i Jesu namn. Så jag tackar dig Herre för att depressionen och ledsamheterna släpper nu. Att du kommer med glädje istället. Vi för nu varje människa som tittar som är här. Vi för varje människa inför dig, Jesus. Du är vår frälsare. Du är den levande Gudens son. Och du älskar varje människa som tittar just nu. Vi tackar dig för att i Jesu namn så kommer nu, Herre, som får känna din närvaro. Och jag tackar dig, Herre, att du lyfter bort det som tynger just nu. I Jesu namn. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Och så vill jag välsigna din vecka också, Herre. Vi välsignar den vecka som ligger framför, Herre. Tack, Herre, att vi får starta varje morgon, var och en efter dennes förutsättningar, Herre. Men där vi söker oss till den hemliga mötesplatsen, Herre. Och att vi får förbli i dig i veckan, för då vet vi att då tar vi oss igenom. Det spelar över på allting, Herre. Och då kan vi göra många saker och mycket kommer till att bli bra. Så vi välsignar var och en just nu, Herre. Med allt det som de är och allt det de har. Vi välsignar deras vecka som ligger framför. I Jesu namn. I Jesu namn. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Tänk, det är väl ändå fantastiskt. Att ibland så när man kan känna att saker och ting kanske är hopplöst. Ändå är det ändå inte hopplöst. Det är väl det som är en av de stora sakerna med Jesus. Att det finns alltid hopp. Och jag ska ta det här nästa gång. Jag ska ta det nu igen. Det var faktiskt så att till en patient som låg på ett sjukhus. Så var det en av läkarna som sa då att vill ni att vi ska avsluta patientens lidande nu? Eller ska vederbörande få lida mer? Och då räckte de upp ett profetisk finger och sa till den här läkaren. Så länge som det finns liv så finns det hopp. För att du vet att är man död i huvudet så är det kanske en sak alltså att tankeverksamheten har upphört. Men här var det inte alls på detta här sättet. Men läkarna gav inget hopp. Men jag var med i den här bönekedjan då och vi bad. Och där det inte fanns något hopp och där läkaren hade gett upp. Där såg vi ändå ett ljus i tunneln. Halleluja. Och det vände. Och nu är livet tillbaka i den personen. Och det är det jag menar. Alltså, även om du är lyckad och vem du än är. Så är det så att Jesus går alltid vid din sida. När du mår bra. Och han går vid din sida när du inte mår så bra. Han går vid din sida när du gör det du ska. Han går vid din sida när du gör dumma saker. För han ändrar sig inte. Han älskar dig. Han vill ingenting hellre än att vara tillsammans med dig. Så Gud välsigne dig nu. Vi tror på Gud.
Och vi tror på en fantastisk vecka för dig. Tack ska du ha. Och så välkomna nästa söndag då. Då är det Malin som predikar. Tack så mycket. Ska jag säga till de som medverkar här. Min dotter Rebecca Lilja. Så va? Och så Agneta Nilsson här vid va? Och sen så har vi Christian och Fredrik. Och bakom kamerorna så har vi Benjamin och Samuel. Så. Och sen så Karin och sen så var det några till här vid. Så det blev väl 8. Om man räknar som en evangelist på andra hållet. Tack så mycket. Gud välsigne er. Amen. Thank you.